Hallå där! Välkommen till kanalen. Ja, då är vi ute och ska titta på en liten maskin igen. Ett hemmabyggd sån här grävmaskin. Det är Rune som bor en bit utanför Umeå som har byggt den där. Jag ringde åt han igår och frågade om han var intresserad av att visa upp den för mig. Och det var han, så det var jättekul. Och tack för att ni tittar och framförallt tummar upp och gillar och kommenterar. Det tycker jag är skitkul. Så att fortsätt med det. För det är bra för kanalen, säger de. Så att det vill jag gärna att ni gör på min kanal också. Naturligtvis prenumerera. Men ja, nu är vi snart hos Rune, så att sit tight, så kör vi. Vi älskar varje spår, från skrot till mästerverk. Det är så vi gör i vår. Har du byggt något eget, då vill vi höra från dig. Kontakta GT Hi-Fi Media, visa upp din grej. Traktorer och snöblad, vedmaskin och plog. Hej Rune! Hallå där! Hallå där, är allting bra? Ja, men det tycker jag. Ja. Fast det blåser lite kallt idag, men Ja, det var lite kyligare idag än vad det har varit. ja, faktiskt. Ja, det får vi tåla. Ja. Du, jag kom hit för att titta på grävaggregat du har gjort. Ja, det här är ju en historia som i början egentligen redan i början av 90-talet. Ja. Jag fick tag i en grävare som hade suttit på en liten bandtraktor. De har väl lite skogsdikt och grejer med den där. Ja. Och då byggde jag om den där och satte en liten lastbilsaxel på han och gjorde i ordning så att han funkar ju hyfsat ändå. Ja. Men jag såg ganska snabbt att lutar han åt något håll, då lutar ju grävaren alltid åt fel håll, så att säga. Ja. Så med tiden så då raggade jag ihop en massa grejer förstås och idéer från andra och började på klura. Så jag tänkte nu bygger jag om den här helt och hållet. Så egentligen det enda som är kvar av den gamla, det är skopan. Jaha, det var det som var kvar. Ja, resten är ju då hemmabyggt, armar och inte cylindrarna förstås. Men. Nej. Och som sagt, det är ju ett vridhus från en skogskran, en sån här takmonterad skogskran. Ja. Den är ganska rejält tilltagen, va? Ja, det är han. Den är kraftig. Ja. Fullt tillräcklig för den här lilla grävaren. Ja. Sen har jag gjort hydraulik här som gör ju att jag kan hissa upp och sänka han fram. Liksom vinklan så här. Ja, precis. Sen kan jag ju vinkla varje hjul för sig också. Ja. Höger, vänster så. Ja. Och även då vrida dragbommen höger, vänster i sidled. Så att jag kan ju i princip backa runt ett hörn och gräva. Ja. Ja. Utan att köra. Ja, precis. Sen sitter ju också en sån så kallad grävelegant. Där jag vinklar ju då stickarmen. Ja. Så att jag kan gräva parallellt med en vägg till exempel. Ja. Också höger, vänster då. Ja. Ja, då är han ju rätt så smidig då. Ja, det är han faktiskt. Det är han. Och sen drivs han ju då av via kraftuttaget med en hydraulpump som sitter monterat. Ja. Som är monterad med 2 bultar bara. Så den är snabb att plocka av. Väldigt snabbt. Och så har jag då vajerstyrda reglage som sitter här. Ja. Och även några elmanövrerade ventiler då. Ja, just det. För att få alla funktioner. Och sen är han viktad ganska ordentligt här under. Ja. Det är nog mellan 800 och 1000 kilo skulle jag tro. Ja, det är så. Ja. Så han står otroligt stabilt faktiskt. Och när du kör den här, då ställer du ner den på backen då, eller? Det kan jag göra, men jag väljer beroende på om landet lutar åt något håll så då kan jag få han rak. Ja, exakt. Det funkar riktigt bra, det gör det. Ja. Men som sagt, det finns ju grejer som har misslyckats som man har fått göra om och sådär. Ja. Prova sig fram och ja. Ja, men det är väl så man gör när man bygger någonting hemma vid. Det vet alla som har hållit på att ingenting funkar klockrent helt och hållet första gången, utan
alltid är det något som inte har varit riktigt bra. Ja, och då är det bara in och svetsa och Ja, precis. skära. Ja. Men hydraulik gillar jag för det finns ju oändliga möjligheter. Ja, Det är ju riktigt. Och det här är ju bara liksom basic alltihopa. Det är ju inte några datastyrda grejer utan det är väldigt... analogt. Det är analogt, ja. Ja. Nej, så det är väl så. Och som sagt, jag har väl grävt både avlopp, vatten, jordvärme har varit grävd. Ja. Ett par grunder, mindre grunder har varit grävd ut och ja, lite sådär. Har blivit lite grann. Ja, faktiskt. Han har gjort ett bra jobb. Ja. Så jag är nöjd med han. Ja, det kan jag tänka mig. Absolut. Jag har ju hållit på att leta någon minigrävare av något slag. Men Ja, det är ju... Ja, jag vet inte. Det är svårt att hitta någon bra maskin. det är klart. De kan ju vara kört ganska häftigt med. Ja, oftast så är det ju det. Och Ja, jag är väl inte den person som är den mest aktiva mekanikern om man säger så. nej. Nej, men man ska ju ha, jag menar jag har ju nu naturligtvis en fördel med att jag har en verkstad och då har man ju möjligheter på ett annat sätt. Ja, men så är det ju. Visst. Det blir helt annat att få komma in och lägga grejerna på ett betonggolv också. Så att... Ja, absolut. Nej, men sen under, vi säger nu 90-talet eller 2000-talet, då fick jag ju en del grävjobb lite här och var runt byarna. För då hade ju inte varenda en liten minigrävare hemma. Men nu håller det på att vara så att det står grävare nästan på varenda gård. Ja, men så är det ju. Men den här har du som byggt klart nu då? Du har ingenting mer du ska göra på den här? Det är meningen att jag ska göra en kåpa över det här så att det ska bli lite snyggare. Men vi får se, det kanske blir en sån. Ja. Men i övrigt är jag väldigt nöjd med den faktiskt. Det måste jag säga. Ja, men en rotortilt vore ju naturligtvis 100%, men han väger ju en hel del så att man förlorar lite. Ja. Och så mycket gräver jag inte att jag behöver en sån. Nej, det är väl så. Nej då, som sagt. Men han är ju fullt tillräckligt stark med hydraulik och sådär. Det är ju inga problem med det. Men du har gjort lite mer på traktorn också, ser jag. Ja, det är ju det så kallade underbettet. Ja, underbett. Ja, precis. Det var jag lite intresserad av, för jag har ju haft funderingar på min gamtraktor och sätta något sånt på. Ja, det här funkar fantastiskt bra. Det gör det verkligen. Både framförallt på vintern att riva upp is. Ja. För jag har ju kormantdubbar under. Ja, jag såg att det var. Ja, den här gårdsplanen lutar ju alltihopa från vägen och ner. Så här brukar det vara som en hel isbana. Ja. Kör man runt några varv med den där, då har man rivit upp och dagen efter har ju det där frusit så att då är det ju inte lika halkigt. Och sen om jag vill plocka loss så då drar jag ut en tapp på varsin sida och lossa en snabbfäste på cylindern där under. Så plocka ut det då, om jag nu ska till skogs till exempel. Ja, exakt. Ja. Så då för det är klart han blir ju lite låg om man skulle fara ute i bushen. Ja, det kanske är lite. Men nej, jag är mycket nöjd med det där. Ja, men det där är inte så dumt. Nej, faktiskt. Det är haft väldigt mycket nytta av. Även en grusplan eller så där kan man ju sladda till och få väldigt fin. Ja. Men med skopa blir det ju aldrig rakt eller jämnt. Men det är inte så jäkla vanligt att de sätter underbett på traktorer. Nej, inte på jordbrukstraktorer. Nej. Och det är väl förståeligt för att som sagt han blir ju låg. Om man nu. Men jag menar, jag har ju mest i min egen tjänst här på verkstaden och runt omkring hemma. Ja, men det är det som är. Det är många som har traktorer bara för att skotta lite snö och sådär. Som jag har då. Ja. En gammal traktor. Ja, men absolut. Och det var därför jag tänkte tanken att man skulle ha gjort något sånt. Men det är det där att komma till skott. Ja, så är det ju naturligtvis. Men det var roligt att se att nu är den här lite rejälare traktor än vad jag har också. Ja, det är klart, en fyrhjulsdriven traktor, han blir ju betydligt kraftigare. Ja. Men just att driva, för nu har jag en chockventil på hydraulcylindern så att tar det i då åker han ju upp. Ja, just det. Det är ju ren säkerhet. Så att, när man då river några varv här på gården och blivit jämnt,
Ja, men då är det bra. Ja. Ska vi göra en provkörning på den där eller? Ja, men det tycker jag väl. Ska vi se hur han... Jag gräver ett hål här mitt på gården. Ja. Ja, jag ska vara de här. Eller redan. Ja, det är väl de funktioner som finns. Ja, det var ju smidigt och bra. Ja, det är det faktiskt. Just när om det lutar åt olika håll, utför eller sidled, så då ställer jag en rak. Ja. Och även om jag nu vill gräva lite djupare så når jag ju lite djupare om jag trycker upp den i framkant med draget. Ja, precis. Ja. Det gör säkert en 40-50 centimeter på djupet. Ja, det gör det. Ja. Så, Ja, nej, men det är roligt att se. ja, nej, men jag är som sagt, och nu kan jag ju köra den både med normal krattuttagsfart eller via växellådan, och då har jag ju 5-6 olika farter jag kan köra på. Jaha, okej. Ja. Så att vill jag köra försiktigt då växlar jag ner helt enkelt. Ja. Och vill man bara liksom mata på och gräva ordentligt då kör man på högsta växeln. Då går han ju... Så nu går han ju bara på tomgången också, traktorn, och ändå går han ju rätt fort. Ja, men exakt. Ja. Så... En lagomt. Ja, lagom. Precis. Ja. Precis. Ja, det är bra. Nej, men som sagt, det är för en sån husbehovsgrävare är han ju väldigt användbar. Absolut. Det måste jag säga. En rejäl bit. Ja, det är det. Ja. Det är det faktiskt. Ja, nej, men det var ju roligt att få se på den här då. Ja, Grävaggregatet. ja precis. Men har du något mer som du har byggt? Jag har ju jag håller på att renovera gamla skotrar och sen har jag ju byggt en specialmaskin faktiskt. Alltså, Ja, den är ju lite annorlunda. okej, det lät intressant. Är det någonting man får titta på?
Ja, vi kan gå och titta på den. Ja. Det kan vi visst göra. Kanon. Ja. Ja, men då gör vi det. Ja. Det här är skidosalen. Ja, men tyvärr så måste vi ta det nästa vecka. För vi hinner helt enkelt inte. Men ni vet väl vad ni ska göra. Tumma upp på videon och kommentera. Och prenumerera naturligtvis. Så ses vi om en vecka. Ha det!